Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag hade lite slötid inne på stan när jag väntade på Fredrik häromdagen. Gick in på H&M och insåg H&M Beauty har släppt massor av nytt smink. Och jag har inte gjort en H&M Beauty-video på ganska länge. Jag vet inte om jag gjorde någon 2019 ens. Jag kommer klippa in lite klipp och lite bilder här som jag filmade och fotade. De har släppt så mycket nytt. Alltså det var allting från singelögonskuggor, det var massa nya brynprodukter, det var massor av nya läppprodukter, det var massor av nya ögonskuggspaletter, det var borstar, det var fransar, det var rubbet. Jag vet inte om de här nya grejerna har släppts väldigt nyligen eller om de har släppts för ett tag sedan och jag bara missat det. Men idag tänkte jag att vi skulle testa mer eller mindre ett fullt ansikte med H&M. Och jag kommer inte använda sånt som jag redan har testat, utan det här kommer vara nya grejer. Jag kan börja med att berätta vad det är. Jag hade ingen foundation att testa, för jag har testat alla deras foundations. De har inte släppt några nya. Så jag tog den nyformulerade Cover Up Concealern. Jag har testat den här, men inte den nyformulerade. Den här kostar bara 69,90. Sedan köpte jag deras Soft Glow Loose Powder. Och den här kostade 129 kronor. Och jag har testat deras HD-puder, deras ljusa transparenta. Tycker inte så bra om. Men det här kändes jättefint i butik. Jag har också köpt face palette, deras blusher, highlighter och bronzer. Highlighters är något av det bästa från H&M Beauty, tycker jag. De är fantastiskt fina och rougen är också jättebra. Jag kommer inte ihåg vad jag tycker om deras solpuder, och jag såg inte heller så många solpuder i singelförpackning. Så jag köpte en sån ansiktspalett. Sedan köpte jag en ögonskuggspalett som ni snart ska få se. Och jag köpte den här som heter Heart and Soul. Kommer snart få se. Jag köpte också en svinfin typ Stila Glitter and Glow Dupe som jag skittaggad på. Den såg så jävla fin ut i butik och den här kostade 79,90. Ögonskuggspaletten kostar för övrigt 99. Och sedan köpte jag en Sheer Lip Color, och det här är en sån här moisturizing formula, och det står också New Formula på den. Och den här är i färgen Bohemian. Det är så man uttalar det, med whatever. Och jag hoppas att de här ska vara lika L'Oreal's Color Reach Shine eller Linda Hallberg Cosmetics Fantastic, som ni vet är mina absoluta favoriter. Så det är det vi ska testa idag. Så jag hoppas att ni är taggade. Så jag har som sagt redan lagt på min foundation. Det har jag gjort med en pensel ifrån Luxi. Jag tänkte att jag ska börja prata mer om mina penslar. Det här är, jag har använt Luxis 680 älskar, så jäkla bra foundationborste. Och Catrice HD Liquid Coverage Foundation. Och den här har jag i färgen 10. Så, nu kommer jag att gå in med concealern först och främst. Och det här är alltså då Cover Up Concealer i färgen Alabaster. Och jag tog inte de, det fanns några ljusare. Jag tog inte den ljusaste med gul underton, men jag tog nästa efter den ljusaste med gul underton. Den är en sån här, det är en vanlig liksom concealer. Så jag tänker att vi helt enkelt kör igång. Alltså jag tänker att vi skjuter inte på det här ens lite grann faktiskt, utan jag applicerar den här och ser hur den känns. Okej. Jag insåg nu precis när jag applicerade att jag har inte blött någon beauty blender. Så jag ska springa och göra det real quick. Jag gick bara lite snabbt och blötte den här. Den är lite smutsig för jag sminkade mig i morse, men jag hade inte tid att re ut det här nu. Så nu ska vi se hur den applicerar runt ögat till att börja med. Jag skulle säga att den är lite för ljus för mig. Jag hade nog valt den något mörkare. Den är också ungefär halv, alltså medium täckning ungefär. Jag ska se om jag kan dutta på lite mer precis här i det mörkaste. Jag vet att det inte ser så ut för er kanske, men jag är ganska trött idag, så jag är ganska mörk under ögat. Jag ska se här om det hjälper till lite. Ja då, men absolut. Definitivt uppbyggnadsbar. Gotta give it that one alltså. Den ser fin ut överlag alltså. Jag applicerar den på resten av ansiktet, men jag kan säga att den sitter fint än så länge. Den ser inte speciellt matt ut, men inte heller oljig eller fet liksom. Bara lite glowy. Det känns ju väldigt bra. Okej, så jag skulle säga att medium täckning ungefär. Den applicerade lätt på huden, den gled fint, den bländade ut fint. Den har inte lämnat min hud speciellt kakig eller tjock på något vis. Möjligtvis lite runt näsan, men jag har precis varit förkyld, som jag har varit nu typ en månad i och för sig. Jag vet att jag har sagt väldigt mycket. Men jag är konstant snuvig, så jag fräser en hel del. Så jag är väldigt torr runt näsan och runt munnen, eftersom jag har ett eksemskov också, som ni vet om ni följer mig på Instagram. Men
ser bra ut, den lägger sig direkt i fina linjer, eller i mitt fall då ögonlocket liksom. Inga konstigheter, det gör typ mer eller mindre allt på mig. Det gick väldigt väldigt fort, men det tyder också på att den antagligen är ganska återfuktande. Så I will let it slide. Vi får se hur jag känner för den, men första applikation, fin, applicerade fint för prislappen, mycket bra. Det måste jag säga, 69 spänn. Vi hoppar direkt över till Soft Glow Loose Powder. Och det här fanns, om jag inte missminner mig nu, i två färger. Och det här är translucent, men jag tror att det fanns en translucent dark också. Väldigt fin förpackning, väldigt sleek, väldigt H&M Beauty. Gud vad det kliar här på näsan. Den är translucent säger den, men den är inte vit som jag pratade om innan då, att de har typ ett HD-puder eller ett väldigt ljus så. Så jag hoppas att den här inte kommer göra mitt liv mörkt eller mitt ansikte mörkt, utan att det faktiskt är transparent. But I will see. Jag behöver ett verktyg för att få upp de här flörpen på insidan. Det är ju alltid lika spännande hur fucking svårt det ska vara. Åh, herregud, du vet, det här kan driva tant till vansinne. Det är nackdelen med långa naglar. Har ni sett mina nya fina naglar förresten? Hur gorgeous. Ni kanske har sett dem i flera videor i det här laget, men jag älskar dem. Nu ska vi se. Jag tror att den här kommer vara för mörk för mig. Jag är lite rädd för det. Nu ska vi se. Så. Det är ju inte jättebra tycker jag att limmet från den här fastnade i hela den där. Det gör mig lite otänd. Men jag göttar ut lite i locket. Och sen ska vi se hur den här känns bara på huden. Nu tar jag lite först. Den är rätt translucent, rätt glowy. Påminner mig lite om Wonder Powder ifrån Makeup Store. Det vore ju god dupe. Ja, men vi ska se. Det känns i alla fall lovande. Frågan är om jag vågar gå in med en... Nu vet jag, jag applicerar alltid puder nästan med en puff typ från Linda Hallberg under ögat så här. Frågan är om den blir för mörk om jag packar på den på det sättet. Jag kanske ska smygstarta med en liten pensel. Jag kan ta den här ifrån Real Techniques och bara lägga, du vet, ett lättare lager först och se hur färgen är. Så jag lägger bara ut lite locken, jobbar från locket och fäster hela ansiktet, så får vi se hur det känns helt enkelt. Definitivt inte translucent. Shit också, kolla vad mörkt det blev. Det här är ju jättebra om man har en mörkare hudton. Men jag som är så himla blek. Kolla. Synd. Fin finish annars. Men jag får ju sätta vidare. Jag kompletterade med en Luxe 737 som är mycket, mycket mjukare. Nu tycker jag att det ser helt okej ut. Jag vet inte riktigt hur ni ser det. Men jag har satt under ögonen, på näsan. Jag ska ta lite mer på näsan för jag ska iväg. Lite runt munnen. Ja, men du vet, alla ställen är så. Jag upplever mig lite, lite fläckig för att den är lite, lite mörk. Kommer jag kunna använda den? Absolut. Jag gillar finishen väldigt mycket. Alltså den har, ni vet, det här lyster. Men inte glitter på något sätt och vis. Synd att inte färgen var perfekt. Undrar om jag köpte den mörka. Nej, jag dubbel- och trippelkollade i butiken också. Och det står ju inte heller den mörka. Jag för mig att det stod dark translucent liksom. För att det inte ska slå grått då liksom. Finishen är för jävla fin. Kanske att det är lite lättare för mig att använda den här i sommar. Om jag kommer utanför min dörr i sommar, det vill säga. Så pudret får 2 av 5 i betyg. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om jag ska vara ärlig. Nästa steg är då face palette. Och det här är alltså blusher, highlighter och bronzer i ett. Och jag hade tänkt, jag hade redan plockat en... ett annan färg utav den highlighten som jag älskar. Jag har den som heter Delicate Pearl. Och sedan hade jag plockat ett nytt rouge, ett krämrouge. Men sen insåg jag att jag är inte, jag älskar krämprodukter men inte på just rouge. Och sen såg jag de här paletterna. Det här är alltså då den som heter Golden Afternoon Face Palette. Och den kommer så här i en svart kompakt, så jävla sleek och snygg. Och kolla här. Hur
bra för mig. Den här fanns i alla möjliga uppställningar, eller alla möjliga, jag minns inte exakt nu, men ni har fått se lite bilder, hoppas att jag fick någonting på de här facepaletterna. Super super fina i alla fall. Den andra jag är orolig för är här om highlighten är för mörk, men we'll make it work. Jag har verkligen gillat mina Luxi-penslar på senaste, eller på senaste, jag har alltid tyckt om dem, men jag har skaffat lite fler Luxi-penslar. Och det här är en som jag har älskat extra mycket, och det här är 520 Tapered Face. Som ni ser är den ganska stor och lite spetsig, vilket gör att man kan både, du vet, kontora lite grann och sen lägga solpuder. Så det är vad jag gör, det här blir en perfekt bronzer. Alltså, jag kommer inte riktigt kontora, jag kommer inte heller riktigt bara värma upp ansiktet, utan det blir någon härlig mix in between. Så jag kommer helt enkelt att applicera solpuder, bronzer, kärt bara många namn, i utkanten utav mitt ansikte. Okej, nu har jag lagt på solpuder och det är inte dumt, för det är faktiskt ganska okej för mig, men jag ser lite smutsig ut. Jag tror också att det handlar lite om det där pudret som vi pratade om, att jag från början såg lite fläckig ut, eller vad man ska säga. Det gör jag fortfarande, till exempel här så blev jag väldigt fläckig. Den var liksom lite svår att få ut. Om jag råkade lägga lite för mycket så här, så kan jag liksom inte riktigt blända ut den. Och det tycker jag är, tyvärr, ni vet att jag älskar både budgetprodukter och dyra produkter. Tyvärr tycker jag att det är någonting man ser oftare i en billig puderprodukt än en dyr, att de skippar lite på huden, alltså att de ja men att de helt enkelt blir lite fläckiga. Kommer det synas när vi är färdiga? Mycket tveksamt, alltså det tror jag inte. Ofta så är det så här, jag kan få panik över det när det är igång, men sen när vi väl börjar känna oss färdiga sen, så not so much. Speciellt inte typ när jag har utsläppt hår och sådär, du vet, jag tar fokus överlag. Så att är det någon panik? Absolut inte. Det gör att just solpudret får lite negativt, men om rouget och highlighten är fina, då spelar det ingen som helst roll. Så jag går vidare med highlighten, och det gör jag som vanligt med min Linda Hallberg 306. Det är ju min absoluta favorit highlighterpensel. Jag använder den mer eller mindre varje gång jag sminkar mig, och jag har ingen bättre highlighterpensel. Jag har några som jag kan använda och som jag tycker är helt okej, men jag har ingen bättre. Så nu är jag taggad på att se hur den här highlighten då applicerar på mitt ansikte. Alltså jävlar vilken highlighter den är, precis, den är en halv nyans för mörk. Jag kan komma iväg med det, men jag hade behövt, jag höll på att slå ner min spegel. Jag hade behövt en halv nyans ljusare. Men den är jättefin, jättereflekterande, inte någonstans glittrig eller så. Jag trodde inte den skulle vara så pigmenterad, så det blev lite mycket highlighter, men it's okay. Vill man tona ner highlighter lite, då tar ni bara beautyblenden och går över, för att liksom mjuka upp den lite. Då blir alla kanter och allting lite mjukare, men ni vet mig, eller ni känner mig vid det här laget, I really like it. Så, mycket bra. Och sen så lägger vi då rouget på där, och det är en fruktansvärt fin lystergivande rouge, och det lägger jag på med en Luxi 504 Large Angle, och det är den första Luxi-penseln som jag fick i en goodiebag, eller i en goodiebox, nej, i en glossy box, och jag har älskat den sedan dess. Jag har tre till faktiskt. I love it. Okej, den här ansiktspaletten får ett stort fett plus från mig. Är man bara lite försiktig med bronsen, så att det inte riktigt blir så här, jag stör mig lite på att det är lite fläckigt nu, men det går bra. Hade den inte varit lite fläckig, eller jag hade bara, du vet, varit lite mer försiktig, vilket jag kan vara nästa gång, då hade jag älskat den här paletten. Jag har ett jättefint friskt glow, mycket highlighter, väldigt väldigt fint rouge, väldigt väldigt fin färg på solpudret då, eller en sån här bronzer typ. Så I really really like it, det måste jag verkligen säga. Vi ska gå vidare till ögonen. Jag vet inte varför jag inte började på ögonen idag, det vet ni att jag alltid gör, men it's all good, det gör absolut ingenting. Så jag kommer bara fylla i mina bryn lite grann och lägga ögonskuggsbas, och ögonskuggsbasen, nu ska vi se här, som jag alltid använder, det vet ni, är P. Louise Base i färgen nummer 02. Den är när som helst slut, så jag ska börja på nummer 01, men idag P. Louise Base i 02. Sen är vi redo då med ögonskuggan, och det här är alltså Curated Eye Quad Coordinating Shades, och det här är Heart and Soul. Och jag tror ingen kommer bli chockad över färgvalet som jag valde, men alltså den är så fin. För det första älskar jag H&M Beautys förpackning. Det är enkelt, det är snyggt, I really like it. Så här ser alltså då själva ögonskuggan ut. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det faktum att det är en matt och tre skimmer, men det är lugnt. Jag kommer också kombinera dem med den här glitterskuggan, för att ni ska få en swatch på den här glitterskuggan, så kommer ni förstå varför. Alltså det här var anledningen till varför jag ens ville göra den här videon. Kolla bara på den,
Den här är så sjuk. Okej, nu lägger jag bara en, två, guckar ut lite här. Så att ni verkligen ser. För att alltså, jag vet inte om ni kommer se. Förhoppningsvis så ser ni annars på mina ögon, men alltså, wow! I love it! Det som jag tror att jag kommer göra idag är ett Halo Eye. Jag har gjort mycket Halo Eyes på senaste, men I'm feeling it alltså riktigt, riktigt mycket. Så jag kommer att använda min Sigma E25 och då den här mörkt burgundy, rosa, röda varianten i mitt inre och yttre corner. Och sen kommer jag komplettera med en stor fluffig pensel, typ Makeup Store 711, och blända kanterna med för att få den här bländade klart. Och jag kommer som sagt fokusera på inre och yttre delen. Sedan kommer vi att använda något skimmer och så, men jag fokuserar på inre och yttre först, och så får vi se hur den applicerar på ögat. Jag började på den ena och så blev det vid hela locket bara för att jag inte var noggrannare. Bländar väldigt, väldigt fint måste jag säga. Den packade också på väldigt fint. Också någonting som jag värdesätter väldigt mycket, det är att den packade på ganska mörkt, vilket jag tycker om. En del såna här skuggor, nyligen har jag testat lite andra paletter och så, som har lite det problemet att de ser ganska mörka ut i paletten, och sen när de kommer på ögat så blir de väldigt ljusrosa typ. Men det här blir ett mörkt cranberry liksom. Så jag applicerar på det andra ögat också, och sen så ska vi se lite hur det ser ut när vi liksom bländat klart allting. Kan vi bara ta en sekund och se hur bra min scrunchie matchar med min ögonskugga, eller? Men, superfint, alltså den har bländat jätte, jättefint. Den har ett ganska vanligt problem, eller vad man ska säga, att den är liksom mörkare där man, vad ska man säga, den packar inte på lika fint på locket. I det här fallet är det inget problem, för att jag ska ändå göra ett Halo Eye. En bra lösning när jag tycker att den blir lite småfläckig, jag tror att ni ser, det är egentligen att ha en icke-kladdig bas, som jag hade nu, utan ha en matt bas. Alltid bas dock. Och sen börja från den ljusaste skuggan. I det här fallet använder vi bara en, men då kan man liksom mjuka upp den först. Och sen packa på den mörkare och mörkare, istället för som jag oftast gör, från mörkt till ljust. Men I really like it. De här blandade jättefint. Jag kommer också nu packa på den under mitt öga och blända ut, så att vi får det klart, för att jag har ju redan lagt min bas, så att jag behöver inte bry mig om det. Det är lite fallout på den här, jag har haft lite lite så här, men inte mycket. Det stör mig inte så mycket. Anastasia, som är en av mina favoritformler, har också saker som ramlar ner på ansiktet, och I'm not really bothered by it, så att säga. Men jag packar på den nu även under ögat, och det gör jag först med en platt, liksom rak pensel ifrån Makeup Store. Och det här är egentligen en brynpensel, men det är Brow Flat och det är 717. Och sedan kommer jag bara blända ut den med, jag vet inte, med Sigma E25 kanske. Jag insåg också precis att jag tror att jag sa att jag skulle fixa mina bryn, men att jag inte gjorde det. Så nu gjorde jag det, och jag la bara i lite bryngelé ifrån Essence. Det är en av mina absoluta favoriter, de är skitbra, kostar typ ingenting, under 50 spänn tror jag. Finns på Lyko och så, allt är länkat där nere precis som vanligt. Men jag gillar ju hela den här fluffiga looken numera då. Men i alla fall, nu har jag bländat in det där under ögat då. Jag skulle vilja testa någon utav skimren i alla fall. De ser väldigt, väldigt fina ut. Ska vi swatcha? Sweet lord. Vi testar allihopa. Jävlar. Så fina. Fy satan, hörni. De där kommer vi behöva leka med mer då. Men jag vill ju verkligen testa den där glitterskuggan. Vet ni vad, jag tror att jag tar den där ljusa sen bara för att highlighta, men jag gör den när jag är färdig. Så jag kommer nog att använda Liquid Eye Color då, som den här heter, så här. Glitter och glow liknande produkten, med en liten pensel. Jag tror att jag kommer ta en från Hiccup. Det här är 308, och den här kommer jag skära ut som ett half cut crease med, tror jag. Eller ska jag göra ett slarvigare? Jag kanske kompletterar lite, jag kanske använder den och fingret. Jag tror att jag gör det som ett slarvigare Halo Eye. You will see what I'm doing. Okej, det här var det jävligaste, kolla vad fin. Den är så jävla fin. Shit pommes, de här måste jag köpa fler av. Kolla. Alltså herregud, allt jag gjorde var, ni såg väl, jag la på det, jag duttade ut det med fingret. Kompletterade lite med pensel för att jag har långa naglar, jag kommer inte riktigt åt överallt. Alltså jävlar, vad fint. Jag gör det andra också, så får vi se om det var lika lätt på den sidan. Okej, jag officiellt avgår. Vad i helvete är det jag ser? Det här är så jävla fint, alltså jag tror inte ni kan förstå. Jag gör inte det. Alltså,
Stylas Glitter and Glow är ett skitdyra, två det finns ingenting som det, men det här var inte en dålig contestant. Jätteenkel att jobba med, superpigmenterad, fin färg, fin duochrome, passade perfekt till den här skuggan. Alltså jag har ingenting negativt att säga. Det enda som kan få den här då att förlora, eller vad man ska säga, det är om den inte håller bra hela dagen liksom. Om den åker ner på kinderna mycket etc etc. Men jävlar, jävlar vad fint. I love it, I love it. Jag tar samma pensel som jag precis har använt nu och lite av den här ljusaste då skimret ifrån den här paletten. Åh jävlar, okej. H&M is bringing it. Jag var lite rädd vid pudret och tänkte att åh nej, varför har jag spenderat alla de här pengarna. Och sen it all went good. Så att säga. Lägger lite här under också. Jag ska ju ändå ut och klubba, tänkte jag säga. Nej, det ska jag inte. Jag ska på after work. För man är ju vuxen nu och så. Med alla mina kollegor. Men alltså, shit. Den här har ramlat ner. Alltså, den här concealern är inte fin. Ni ska få se. Nu är det ganska mörkt och det blir mörkt för att jag zoomar in. Man är inte lika, ljuset är så. Men alltså, mina underögon ser inte bra ut. Den har börjat separera, den är torr, den är kakig, I do not like it alls faktiskt, men kolla skuggan bara. Kolla om jag gör så här nu, är ni beredda? Ser ni eller? Jag hoppas att ni ser. Alltså, herregud. Jag går och sätter på mig ett par fransar etc etc. Och sedan så gör vi läppen och avslutar videon. Så, nu har jag ett par fransar på mig och det är Lia Hanna Cosmetics Amber Lashes. Så, ögonskuggan känns ju bomb. Alltså jag älskar den. Super taggad på att fortsätta leka med de här. Jag skulle verkligen kunna tänka mig att snagga upp några till. För 99 spänn är det grymt bra. Men en liquid eyeshadow, är det någonting som ni ska testa från H&M Beauty och gilla lite sparkles och så på ögonen, så kommer ni definitivt att gilla den här. Men nu går vi vidare till läppen och den här är jag mest taggad på. För de här kostade 99, yes, och det är billigare än både L'Oreal Coloration och Linda Hallberg Cosmetics. Som ni vet att jag älskar. Och den kommer upp i en sån här ganska klassisk läppstiftstift och jag hoppas att de här är återfuktar ordentligt och har tillräckligt mycket färg utan att det blir för mycket. Så jag kommer applicera den här nu ändå. Och det här var ju som sagt i färgen Bohemienne. Ingen aning. För det första vill jag säga, känns jättesköna. Något tjockare än vad Linda Hallberg känns i alla fall. Vad pigmenteringen säger. Lagom med pigmentering. Man kunde lägga på betydligt mindre, kände jag direkt. Och man kan packa på den ganska mycket utan att den slipper slide. Den här ser jättefin ut. Vad tycker ni om den här typen av läppstift? Det är ju min absoluta favorit typ av läppstift. Så att den får godkänt så här lång. Jag kommer ta den med mig nu när jag beger mig ifrån hemmet. Men alltså wow. Nu ska jag bara feel myself lite i spegeln. Vad tycker ni om den här looken? Alltså jag gillar det jättemycket. Men om vi kör lite snabb wrap up. Alltså concealer, nej. Jag tyckte initialt att den var väldigt fin. Men alltså. Den är inte fin längre. Den är väldigt väldigt kakig. Och den har faktiskt släppt på några ställen. Här är den fläck. Och här är den fläck. Det har liksom börjat luckras upp. Och jag vet inte om ni ser det. Det kan vara pudret i och för sig. Det får man ju ge det. Men concealern, it got to go. Spelar ingen roll att det var 69,90. Det här är första intrycksåsikter. Kom ihåg det. Att det inte, kanske inte är mina absolut final thoughts. Jag får ju testa dem några gånger till. Pudret, jättefint, men kommer inte använda så länge så här ljus. Jag kommer spara det ifall att jag mot förmodan busar mig eller ska utomlands eller sådär. För att finishen var jättefin. Det ser jag typ här i pannan och så, super super fint. Men för mörk för mig. Ögonskuggorna, både den, vad heter det, skimriga och de, eller alltså både den flytande och de puderskuggorna, jättefina, supernöjd. Ansiktspaletten också supernöjd, kolla bara på den här highlighten. I really, really like it. Läppstiftet som sagt, jag får återkomma, men mycket, mycket lovande.
måste jag säga. Så det var dagens video. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att jag testade lite H&M Beauty. Är ni sugna på någonting, så lämna en kommentar så jag får veta var ni handlar för någonting. Jag har tyvärr inga reklamlänkar till H&M, men allt annat som jag pratat om lämnar jag reklamlänkar här nere. Och jag skriver också upp allting ifall att det är någonting ni undrar vad de hette eller vad namnet var, eller om ni var osäkra på något sätt och vis. Glöm inte bort att du jättegärna får prenumerera innan du går härifrån. Det skulle betyda så mycket för mig. Ha det så fint nu. Hejdå!